Hallå, jag heter Deepak, jobbar på Unix Studios. Jag tänkte visa lite om portalen för IT-stöd, hur man kommer in dit. Så ja, som ni sa det, klicka på webbläsaren, eller Chrome i det fallet, här. Inloggad.lund.se kommer man in till sina sidor. Ja, där har vi vår kommunsida. Ja, här kan man, där har man sina favoriter, här kan man ändra vilka man vill ha. Ja, här är uppgifterna, mail och så vidare. På höger sidan ser man system, allt som finns. Här finns HR-portalen, Luvit för utbildningar, beställarportalen och så vidare. Men där, som ni ser, är portalen för IT-stöd. Man drar över den genom att trycka på de där 18 lila prickar på höger sidan. Och den hamnar i ens favoriter som finns alltid framme när man loggar in på inloggar. Portalen för IT-stöd har massor med tips. Allt från program som vi använder, som Office, Word, Excel och så vidare. Även Outlook, tips och tricks i Outlook, Outlook kalender, Outlook mail. Det är mycket där som är väldigt, väldigt användbar. Ja, så här ser det ut. I mitten är det mest populära sökningar. Det som under de senaste 30 dagarna, yes, det står där. Pro capita, högst upp. Och sen menyn är högst upp där. Då ser man, ja, jag arbetar hemifrån, olika program, dator, även telefoni, om man vill koppla in telefonen till, mail till telefon och så vidare. Arbeta i hemmet är lite mer lägligt just nu, med tanke på pandemin. Hur man kan koppla in sin e-post på sin privat telefon eller privat dator hemma. Man söker på portal.lund.se. I restfältet, och sen loggar man in med sina vanliga de här siffrorna som vi får utläsen. Ja, längst upp ser ni, kan skriva ut favorita, även dela den här sidan till andra om man behöver tipsa någon om någonting, hitta något bra. Förvaltningar, just det. Där har vi nu unikt fått en sida, Unix Studios, för inom vård och omsorg. Och vi ska använda det för att lägga upp egna tips och tricks. Så ja, stay tuned. Tack så mycket.